Goodison Park, Everton's home field. Det är klart. Du ser vilka år det är gammalt. Det ligger till på det här årtuset, va? Inte riktigt. Här är staty också. Vi kan ju ta bussen här på något sätt. Just det. Gary Lineker. Ja, här ser jag. Mm. Tänker de ha sin souvenirshop här också, eller? Han är mot hans blivbordkoppar lite här i väst. Men Everton har lite snyggare dräkter, tycker jag. Lovigt. Ja. William Hill, här kan jag gå och spela. Var ni ingången någonstans? Just det här. Peter. Ja. Ingången. Här är en karta. Goodison Road heter den här gatan. Goodison Road heter den. Du ser, det där var senast som tog en hel titel, 84, FA-cupen. Okej. Okay. Så det är många år sedan de vann en titel. Ja. Och så är en kyrka här på andra sidan. Det är vi i Everton här, va? Ja, men det är ju, vi är i staden Liverpool, så det är inte helt fel. St. Luke. Jag har problem med de här också, lite här. Howard Kendall, det känner jag, va? ...1878 bildades föreningen. Heter det Blues? Ja. Kast för det Blues? Ja.